Tjena, hej, hallå, tjena, okej, igen. Detta är ett avsnitt vad man kan göra på rasten, eller? Jag måste gå! Jag vill fan inte ha det! Visa kameran. I alla fall, Hampus har inte varit med på typ 3 klipp nu. Maryland, double shock ship. Ja, detta är som nästan alla gör på våran skola. Gå och köp dricka. Jag vill fan inte ha den. Oj, ursäkta. Det är drickan jag drack. En jävla Pepsi. Såhär. Vad fan är min dryck, ja? Vad är det då? Ja, i alla fall. Det här är min dryck, ja. Vad fan ställer jag min dryck då? Får jag filma dig, Ken? Får jag filma dig, eller? Jag är ute på YouTube. Ja, vi filmar dig. Det är någon. Vad fan du? Dansa! Ja, i alla fall. Hej, hallå och tjena, tjena. Ja, men vad kaksmulen som fan. Visa, visa vad det är för sorts kakor. Maryland double choco. Yay, chokladkakor. Ska vi dra tillbaka till skolan? Ja. Okej. Okay. Ja, men vi ska dra tillbaka. Jag tänker inte jobba. Okej, okay, men vi ska dra tillbaka till skolan nu. Nej, chef. Jag ska dra tillbaka till skolan nu och stick. Hej då.